Hej och välkomna till ett nytt avsnitt. Posten var relativt snabba. Radion från Johan har redan kommit. Så den ska vi öppna upp. För att se hur det ser ut. Så. Och det är ju egentligen den där knappen som jag är ute efter på mottagaren eller på radion för att kunna styra onboard audio-enheten korrekt. Det går att koppla in den med en annan radio, men då blir det inte, då ökar den inte i varv när man gasar, utan då låter det samma på samma sätt. Och den här knappens funktion gör att om du tar den i det läget och gasar, då låter det bara så att som att du gasar upp motorn så att säga, och tar du den där, då börjar den även driva motorn och röra sig framåt. Så, och visst, det kan jag väl köpa att Traxxas vill låsa det till sina egna mottagare, men jag tycker ändå det är lite märkligt på något sätt att det inte funkar med andra radio. Men det är som det. Så därför köpte jag en här som jag egentligen inte gillar, men som får bli till det här projektet. Och mottagaren där då. Så det ska ju kopplas in och fixas lite. Tack Johan för en smidig affär. Ja just det, Park Drive står det där ja. Precis, så det är ju förmodligen från en sån onboard audio bil som den här kommer ifrån från början faktiskt. Så bra. Jag kopplar in det här så återkommer jag strax. Och här står ju klart och tydligt i manualen hur man ska koppla det. Servot, såklart in på Channel 1. Traxxas mottagare har ju två kanaler för Channel 1. En del Traxxas-bilar använder dubbla servo, så det är därför. Jag har aldrig stött på någon annan radio eller mottagare med två kanal 1-kanaler, så att säga. Men det går att koppla vilken som, tycker jag. Det brukar inte spela någon roll. Så servot sitter i Channel 1. Den gråa sitter i tvåan där EC ska vara normalt sett. Och den gröna är Channel 3 som alltså är den där. Och sen så går en signal därifrån till EC så istället. Och sen ska man ha ström där. Och normalt sett så är det ju en, kanske sitter ett Traxxas EC. Då går det faktiskt ut en strömsignal som ser ut så. Men jag får fixa en sån, göra en sån kabel helt enkelt med den kopplingen. Och en vanlig servo som jag kör in i mottagaren för att få lite ström till den enheten. Så den kabeln ska jag fixa nu. Bygger jag helt enkelt en egen kabel. Sådana här går att köpa. Lösa, har ett gäng. Så den går in där. Och sen sådana här lösa servokontakter. Eller vad man kallar dem. Sådana. Och sen får man klämma på. Sådana där. Det är inte så svårt. Det är lite pilligt men inte svårt. Så. De här kablarna är lite tjocka för den här egentligen. Så att det man får göra är att man tar av lite mer tråd. Så att man det blir för tjockt helt enkelt annars. De här, nu är det tvärtom här. Men de här är ju man ska stoppa i tråden, då får man kapa av lite mer än höljet och tråden så det blir lite tunnare. Men så funkar det. Som sagt lite pilligt men det går. Och sen bara för att kolla så att det är okej. Den där, svart längst till höger, rött i mitten. Och sen att det inte kommit ut några trådar här. Så. In den där. Och den här går ju egentligen i vilken som helst som är ledig. Channel 4 kan vi stoppa i den i. Får vi se vad som händer. Det är bara att den ska ta ström därifrån. Så. Ska vi se. Ska vi ha ett batteri? Det har vi där. På med radion först. Inga batteri i. Då får vi fixa det. Så.
Så där. Ja, nu är det ingen högtalare inkopplad såklart. Men gasen vill jag veta. Då ska vi hämta karossen med högtalarna. Trångt det blir här. Nu låter det här rätt så mycket, brukar det göra, lite varning. Funkar perfekt. Ursäkta ljudet där, det finns ju en volym på den också. Men det funkar i alla fall. Härligt. Så. Det blir väldigt tajt med kablarna här. Jag har inte använt den där biten. Den ska sitta någonstans här inne för att tajta upp det ännu mer. Men jag anser att det är ändå tillräckligt vattentätt. Jag kommer inte köra. Det här är inte vattentätt EC, så jag kommer inte köra när det är allt för skitigt och blött. Men nu sitter allt på plats i alla fall. Ja, vi kan ju testa bara för den. Se så att allt vart okej där. Ja. Kalibrera ESC bara. Kalibrera ESC bara, och jag tror att jag får flytta servoarmen lite grann där. Det vart nog inte riktigt rätt när jag satte dit den, men annars så ser det bra ut. Så ja, kalas. I princip färdigt. Ska jag hitta en litet rör till antennen där också bara. Men det vart ju perfekt. Jag har förstärkt upp karosserna lite grann. Det här är faktiskt väldigt smart att göra på shortcourse-karosser. De är rätt så sköra måste jag säga. Och det är ju mycket kaross och där man kör i och så att det blir bra mycket belastning på själva karossen. Jag brukar bara ta vanlig silvertejp. Nu hade jag ännu bättre den här gorillatejp som den heter. Jag tror jag köpte den här på Clas Ohlson, om jag inte missminner mig. Det är som silvertejp fast ännu bättre, ännu tjockare. Så jag brukar ta de fyra hjulhusen. Jag brukar ta där karossfästena går in. Här har jag bara tagit dubbelt. Och sen tagit och skurit ut med en sån kaross-reamer. En sån där då, som man tar upp hål i karossen när de är nya. Det blir lite kladdigt här efter tejpen. Man får inte skära sig. Sådär. Och sen så ska jag ju montera i de extra högtalarna i den här kaross nummer 2 då. Nu såg jag att jag inte har sådana skruvar som det ska vara. Men jag tror att jag sätter vanliga skruvar ändå. Ska nog funka. Sen blir det lite provkörning. Får se om ungarna gillar de här. Jag tycker de är roliga när det låter om dem. Där har jag missat tejpen på sidan. Ska jag sätta också. Det är också ett sånt ställe som slits. Vill man vara jättenoga så kan man ju även i princip köra hela karossen. Med glasfiber eller någonting annat. Men jag tycker tejpen brukar hålla rätt så bra. Står emot lite i alla fall. Jag tror att vi avslutar där idag.
nästa film förhoppningsvis så blir det lite provkörning. Ha det gött! Hej!